Hej och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om olika typer av demokrati. I den här föreläsningen så kommer jag att prata om olika demokratiska styrelsesätt och synsätt. Så jag kommer framförallt att prata om direktdemokrati och representativ demokrati. Och sen kommer jag att prata om liberal demokrati och socialistisk demokrati. Sen kommer jag också att avsluta med att prata lite grann om expertstyre och vad det går ut på och fördelar och nackdelar med det. Och sen kommer jag att avsluta med diskussionsfrågor och mina källor. Så låt oss börja. Demokrati kommer från de grekiska orden demos och kratos som betyder folk och styre. Och tillsammans så bildar de orden folkstyre. Så demokrati handlar alltså om att människor ska få vara med och styra och fatta beslut i samhället. Men man kan göra det på olika sätt. Så jag tänkte därför börja med att berätta lite grann om vad direktdemokrati är för någonting och hur det fungerar. I en direktdemokrati så är alla människor som kan med och rösta och fatta beslut i olika typer av frågor. Och de som var först i världen med det här, det var atenarna i Grekland. Som körde då handuppräckning i olika typer av frågor. Och handuppräckning, även om det sker på ett torg eller i en klass, är alltså då en variant av direktdemokrati. Eftersom alla människor får vara med och räcka upp handen eller inte räcka upp handen. Rösta ja eller nej. Hur fungerar direktdemokrati idag då? Jo, för det är inte så många som kör just handuppräckning och så vidare. Det är ganska svårt om man skulle bli tvungen att räkna alla människor i en stad eller i ett land. Så det man istället gör idag är att man går och röstar i olika typer av vallokaler. Man skulle också kunna tänka sig att det här skulle kunna ske online. Men de flesta länder än idag kör alltså att man får gå till en vallokal och rösta och lämna en så kallad röstsedel i en sån här box som ni kan se på bilden här. Men för att det ska funka så måste man ju då skaffa fram vallokaler, sådana som kan räkna rösterna. Och man måste sätta datum så att människor vet när det här gäller och så vidare. Så det är ett ganska stort, vad ska man säga, det är mycket att göra för att få det här att fungera. Och därför är det väldigt få länder i världen idag som kör så mycket liksom direktdemokrati. Ett av de länder i alla fall där man har ganska mycket direktdemokrati, det är Schweiz. Och de kör någon folkomröstning varje år i olika typer då av frågor. Ofta där det råder en stor oenighet i landet. Senaste gången man röstade så tror jag att det var om man skulle tillåta burka i landet eller inte. Fördelar och nackdelar som jag ser med direktdemokrati är att direktdemokrati leder till ett mer demokratiskt samhälle. Eftersom människor får vara med och påverka då de beslut som ska fattas mer än i en representativ demokrati som jag kommer prata om alldeles strax. Och det här skapar ju då också mer politiskt engagerade människor. Nackdelarna med det här, alltså med direktdemokrati, är ju att det kommer ta massvis med tid. Dels för att skaffa fram olika typer av vallokaler och sådana som räknar röster. Men det kräver ju också tid utav folket. För när de ska gå och rösta så kanske de hade gjort något annat. De kanske hade jobbat och så vidare. Dessutom så kostar det en hel del pengar. För att man måste skicka ut då liksom information till befolkningen när det är dags att rösta. Man måste skaffa fram de här vallokalerna. Man måste betala de som sitter och räknar rösterna och så vidare. Så det är också ganska kostsamt. Så frågan är det värt det? Är det värt att ha mer direktdemokrati, alltså ett mer demokratiskt samhälle, när vi vet att det kommer ta mer tid av befolkningen och kosta en hel del pengar? Det kan man diskutera.
Det är också därför som vi i Sverige har så sällan olika typer av folkomröstningar. Istället så är det att vi går och röstar vart fjärde år. Men vi hade en sån här särskild folkomröstning år 2003. Och det gällde då om Sverige skulle få vara med i EMU, vilket är då Europas monetära union, eller inte. Och det handlar då om att Sverige skulle få en ny valuta som heter euro eller euro istället då för svenska kronor. Men de flesta människor valde att rösta nej. Så 55% av de som gick och röstade, röstade nej och 42% röstade ja. Så vi valde då alltså inte att ta euro eller euro som en ny valuta, utan vi valde istället att behålla svenska kronor. Jag tänkte nu att vi skulle fortsätta med representativ demokrati. Representativ demokrati, det handlar då alltså att man skaffar fram representanter för befolkningen som beslutar då i andra människors ställe. Och det här kallas också ibland för indirekt demokrati. Men eftersom det här systemet kräver mycket mindre resurser och tid av befolkningen, så är det allra vanligaste styrelsesättet idag. De allra flesta av världens länder har så kallad representativ demokrati. Det är väldigt få länder i världen där man inte har det. Det är oftast diktaturer som exempelvis då Nordkorea. Fördelar och nackdelar som jag ser med representativ demokrati, det är att fördelarna är då att människor inte behöver vara lika aktiva hela tiden. De behöver inte gå till en vallokal och engagera sig i alla de besluten som måste fattas i ett samhälle. Utan de kan istället vara ganska passiva. Och dessutom så sparar man ju då in en hel del pengar, eftersom man måste inte skaffa fram vallokaler och så vidare. Nackdelarna är ju dock att människor sällan blir riktigt nöjda i en representativ demokrati. För oavsett om man ska rösta fram en representant i en stad eller man röstar fram en representant för ett parti som ska sitta i riksdagen, så är det ju väldigt sällan man tycker och tänker exakt likadant. Kanske tycker du om någonting som en person vill försöka ändra på, men du kanske ogillar något annat som den personen vill förändra i samhället. Och samma sak med partier. Kanske gillar du ett partis skolpolitik, men du kanske gillar ett annat partis miljöpolitik. För oavsett om du ska rösta fram en representant eller ett parti, så får du liksom som ett paket. Du kan inte välja vad du vill ha och inte vill ha. Och därför så blir människor sällan nöjda i en representativ demokrati. Men jag har alltså nu gått igenom direktdemokrati och representativ demokrati. Det är alltså olika demokratiska styrelsesätt. Men det finns också olika demokratiska synsätt och perspektiv. Jag tänkte därför nu gå igenom liberal demokrati och socialistisk demokrati. Liberal demokrati, det handlar om att människor ska vara så fria som möjligt. Att ha så stora friheter som möjligt. För själva ordet liberal kommer från ordet liber som betyder fri. Och liberal står alltså då för frihet. Ofta så kämpar liberaler för mänskliga rättigheter. Och också för att staten ska ha en så liten och begränsad roll som möjligt. För de flesta liberaler hävdar det att om staten är liten, då får människor mer friheter och valmöjligheter. I och med att marknaden då tar över istället och skapar flera olika alternativ. Så liberaler kämpar ofta också för en friare marknad. Fördelar och nackdelar som jag ser med en liberal demokrati, det är följande. Fördelarna som jag ser är att människor får större valfrihet och valmöjligheter. Och de får också större friheter. Nackdelarna som jag ser är att eftersom staten får en ganska liten och begränsad roll, så får människor i mycket större utsträckning klara sig själva.
Dessutom så blir välfärden sämre i och med att man liksom minimerar statens roll. Och det leder också ofta till större inkomstskillnader mellan just fattiga och rika. Tänkte jag att jag skulle förklara det lite ytterligare. För grejen med en liberal demokrati är att den kräver ett större personligare ansvar. I och med att staten inte längre går in och hjälper till. Utan man låter ju då människor klara sig själv på ett annat sätt. Man får liksom ett större ansvar i det här. Och det ger ju då större valmöjligheter och friheter. Men samtidigt så hänger då väldigt mycket på en själv som person. Om du klarar av att fatta rätt beslut och att du klarar av det här större ansvaret. Så det här leder då till att vissa människor kommer tjäna mer på en liberal demokrati. De människor som klarar av den här större valmöjligheten och friheten. Medan de människor som inte klarar av det, för dem kommer det då gå sämre. Jag tänkte nu att vi skulle gå vidare med en socialistisk demokrati. Den socialistiska demokratin kommer ursprungligen ifrån marxismen. För marxismen splittrades i två olika grenar. Socialismen och kommunismen. Kommunismen var att man med revolution skulle förändra samhället. Medan socialismen var att man på fredlig väg och med politiska reformer skulle förändra samhället. Och generellt så kan man säga att socialistisk demokrati handlar om att staten ska ha en stark och stor roll och också då ta hand om befolkningen, särskilt då de svaga grupperna i samhället, för allas bästa. Vad är då fördelen och nackdelen med att ha en stark stat? Ja, precis som i en liberal demokrati så kommer vissa människor att tjäna på det och vissa inte. De som är ekonomiskt svaga i samhället, olika typer av utsatta grupper och minoriteter kommer tjäna på att ha en stark stat som kan fördela de ekonomiska resurserna i samhället på ett annat sätt. En socialistisk demokrati kräver också på så sätt mindre eget personligt ansvar i och med att staten går in och hjälper då de svaga i samhället. Samtidigt så blir det då en sorts, vad ska man säga, mindre frihet och mindre valmöjlighet i och med att staten fattar besluten åt dig. Så det är det lite grann som är nackdelen med en socialistisk demokrati. Vad är då Sverige? Är vi socialistisk eller är vi liberal? Ja, jag skulle se det som att de flesta länder i världen är en blandning mellan socialistisk demokrati och liberal demokrati. Men jag skulle dock säga att Sverige lutar mer åt det socialistiska hållet. Mycket på grund av vår tidigare historia. För om vi går tillbaks i Sverige de senaste 100 åren så har socialdemokratin format Sverige till väldigt stor del. Eftersom de har styrt under då majoriteten av åren. Vi har exempelvis här på bilden Hjalmar Branting som var Sveriges statsminister mellan 1920 till 1925. På den här bilden så ser ni Per Albin Hansson som var statsminister och som byggde upp det svenska välfärdssamhället på 1930- och 40-talet. Här har ni några andra svenska socialdemokratiska statsministrar. Det är Tage Erlander, Olof Palme och Göran Persson. Vad vill då de andra politiska partierna i Sverige? Ja, generellt så kan man säga att Liberalerna, Moderaterna, Centerpartiet och Kristdemokraterna vill ha en mer liberal demokrati. Det vill säga att de vill se en mindre stat och mer personlig frihet. Finns det andra alternativ? Ja, vi har ju kommunismen som går ut på att staten ska styra allting i samhället.
Men det har, som ni kanske vet, misslyckats förut i historien. Ofta för att en person eller ett parti tog över makten i landet och sen utnyttjade befolkningen för deras egen vinnings skull. Som till exempelvis då Sovjetunionen under Josef Stalin, som också då var en av de mest brutala diktatorer som någonsin har funnits. Jag tänkte nu att jag skulle förklara vad ett expertstyre går ut på lite förenklat, så att ni också vet vad det är för någonting. Ett expertstyre är att man röstar fram experter i samhället som ska styra landet, istället för då politiker eller olika politiska partier. Och det har många fördelar som jag ser det. En fördel är att man förmodligen skulle komma fram till bättre lösningar idag, eftersom det skulle då vara ett krav att personen var utbildad inom det område som den sen ska fatta beslut inom. Och kanske skulle det vara så att det blir ett mer demokratiskt samhälle, eftersom människor då skulle kunna rösta fram de experter som de vill ska styra inom olika områden. Och man skulle på så sätt kunna välja lite mer fritt. Det skulle inte vara som att när man röstar då på ett parti så får man liksom hela det här paketet med en viss skolpolitik, en viss miljöpolitik, en viss ekonomisk politik. Utan istället då så skulle man kunna välja att, ja, men jag vill ju ha den experten inom miljöområdet, jag vill ha den experten inom skolan, jag vill ha den experten inom sjukvården och så vidare. Och kanske skulle då människor bli mer nöjda med de besluten som sen experterna fattade. Så det är lite grann vad ett expertstyre går ut på. Hur ser då framtiden för världen ut när det gäller demokrati? Kanske blir det så att vi får starkare och mer kontrollerande stater. Jag menar, det har ju avslöjats att exempelvis USA spionerade väldigt mycket på den amerikanska befolkningen genom då NSA. Eller kommer det bli så att vi får mer direktdemokrati i världen, att folket får nog och vill på så sätt liksom få till en förändring? Och kanske blir det så att vi får då mer engagerade politiska människor i världen. Vem vet? Eller kommer det bli så att de stora globala företagen i världen kommer ta över allt mer? Idag så är många människor rädda för att de handelsavtal som man fattar leder till mindre demokrati och istället mer makt åt företagen. Om man läser vad exempelvis handelsavtal som TTIP eller CETA går ut på, så är det så att företagen ska kunna stämma staterna om de är missnöjda med olika politiska och demokratiskt fattade beslut. Och det här har lett till väldigt stora demonstrationer och protester runt om i världen. Därför att människor vill ju inte få mindre demokrati och mer makt åt företagen, utan de vill ju istället få, vad ska man säga, mer demokrati och större, vad ska man säga, inflytande. Men frågan är, vilka kommer segra? Kommer det vara så att företagen kommer få mer makt, eller kommer befolkningen att behålla den här makten som man har idag? Vem vet? Jag tänkte avsluta nu med lite olika typer av diskussionsfrågor som du gärna får sitta och fundera på själv, men också kanske diskutera med någon i klassen. Vad föredrar du? Direktdemokrati eller representativ demokrati? Vad föredrar du mellan socialistisk demokrati och liberal demokrati? Och hur tror du att framtiden kommer bli när det gäller just demokrati? Kommer det vara så att vi får mer demokratiska samhällen? Eller kommer det vara kanske så att företagen tar över och samhällena i världen kommer bli mindre demokratiska? Vad tror du? De källor jag har använt mig av för att göra den här videon är bland annat Wikipedia när det gäller socialdemokratin och deras historia,
Men jag har också använt en bok som heter Politiska ideologier i vår tid av Reidar Larsson. Jag har också använt böcker som The Harvest of Sorrow av Robert Conquest och The Helsinki Effect av Daniel Thomas. Sen har jag också använt väldigt mycket boken Samhällskunskap som kommer då från SO-serien av Ulla M. Andersson, Per Evert och Uriel Hedengren. Jag hoppas ni har lärt er lite mer nu om olika demokratiska styrelsesätt och synsätt. Ha det gott så länge hörni. Hej!